Och ikväll ska vi åka till Arne Loge på premiären på Sommardansen. Det är stripper som spelar. Då måste vi vara där förstås. Då kör vi vidare. Men vår Arne Loge för vårpremiären. Och det ser man ju att det är stripper som ska vara här ikväll med alla bilar och husvagnar som är här. Massor med husvagnar ser vi ju. Massor med husbilar och husvagnar. Så det är ju helt otroligt. Ska jag sitta och sippa? Här är Arne Loge och det är lite lugnt än, men snart kommer det att bli långa köer här. Då är vi in på Arne Loge. Än så länge är det lugnt här och det är inga större problem. Men vi får väl se hur det blir. Det blir nog full fart här så småningom. Vi ser vad som händer här ikväll. Så sagt var det. Ganska lugnt än så länge. Det är första maj. Får vi se vad det blir. De packar upp för showen här och här står en tjej och ska ha någonting och förtära. All right, det är lite tidigt ännu men det kommer väl hända saker här så småningom. Folk ute och det kommer mer och mer folk här så att det är nog det där. Det är en kobojsen också. Här sitter ju karaoke-gänget och väntar på att de ska komma igång. De kompletterar bra med Stripless. Och då trodde jag att vi skulle vara med lite grann på en film, va? Men det blev ju mer än vad vi trodde, va? För han var med oss en del så vi låg och tittade och sådär då. Och så är det så här att nu är Bosse och önskar lite 60-talsmusik så vi får fixa till det, lite Beach Boys. De där toppelåten, andra också 60-tal, du kommer att ihåg. Det finns så många, det finns Motortown. Vad är det du heter, sa du? Anders. Anders var det, ja. Och där är Emily. Ja. Emily och sen sitter det. Ja, det är bra. Då har vi hela gänget med. Det kommer på YouTube sedan, vet du. Ja, det är skitbra. Nu ska vi fixa till dina låtar. Ja, vi kommer upp sedan i mellanåt, lite emellanåt, vet du. Och så har vi slutat som dansband, vet du. Då står vi här och väntar på musiken. Och nu ser vi att det är stripper som är här. Det är långa, långa köer nu när de ska gå in här. Och det är tur att vi kom lite tidigare idag. All right. Och så en gammal goding, Bob Luman, sjöng in en låt som heter Lusslumen, en låt som heter
The Greats. Det är långa köer här ute. Yes, yes, till att se Eurogram, och det är Villes från deras nya skiva. Nu ska vi svänga på lite, det ska vara en gammal god Jannes-låt, och så här, vad tror du? 1, 2, 6 och Turtle och 5 och 50! Run, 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 run
Ja. Bäst, det bästa. Ja, det var det. Ja, nu ska vi ta en lite lugnare. Absolut, jag lovar. Nu ska vi ha en Thomas Lerin, var det så? Så tar vi lite paus, tillbaka om en halvtimme och då kör vi så det ryker. Tack så mycket.